a smile that I got. Scars back stamp. Black eyes chase the smile that I got. Väntar inne, väntar med Louvren, väntar i Paris. Gammal själ, 25 års kris. Folk går förbi mig, jag bara peace. Undrar hur jag mår, jag bara sweet. Sitter i logen med mitt team. Min verklighet är din fantasi.